Hej, det här var Åsa. Jag hoppas ni har en jättefin dag idag. Jag skulle vilja uppmana er att gå ut och njuta av naturen. Det är ett väldigt bra sätt att minska stress. Det kan handla om att lyssna på pålet i bäcken. Ställa sig och bara lyssna på fåglarna. Och göra absolut ingenting. Eller höra på hur det kraschar i gruset när man går. Så jag ger dig gärna den uppgiften som du får ha så här en liten tag. Ha det så gott. Hej då på dig.